Ser du vad Häcken kör av den här hörnan, återigen högerhörna från Farnerud. Ja, det är en farlighet och det är mål! Häcken kvitterar till 1-1. Farnerud hittade rätt med inspelet på den här fasta situationen och Häcken utjämnar i den 30:e matchminuten. Och det var väl Wahlström som dök upp där centralt och får bollen på huvudet. Ja,